Vad så mycket Hanna här. Ja. Jag tänkte vara lite mer aktiv på den här YouTube-kanalen och fick en känsla av att jag skulle berätta lite vad som har hänt det här senaste året. Jag har inte gjort så många videos, bara några med klangskålar och ja, lite kring vipassana och sådär. Men det har ju varit ett jättehändelserikt år. Jag flyttade ju från Stockholm sommaren 2019, alltså ett drygt år sedan, till Östergötland, till en jätteliten ort med typ 5000 medborgare eller vad det nu kallas, eller invånare. Och här i närheten så finns det, ja, i närheten, ja, men typ 100 kilometer härifrån ungefär, så är det väl Norrköping och Linköping och de här lite större som man kan åka och liksom göra ärenden och sådär. Och så har vi lite mindre orter här omkring, runt omkring liksom. Så det är verkligen på landsbygden nära Omberg, som var berget som kallade mig hit. Det kändes som att den energin kunde stödja mig i mitt läkande av hjärtat. Jag har alltid känt att hjärtat är väldigt viktigt. Viktigare än karriär och yttre ting, så har jag liksom alltid prioriterat lite inre. Det är min hund som bråkar där. Nu har han hittat något och distraherar mig. Men jag tänkte berätta lite kort, inte så långt. Jag brukar inte göra så långa videor, kanske max 10 minuter eller något sånt där. Och ja, det kändes i Stockholm. Jag är uppvuxen i en Stockholmsförort och jobbat mycket i innerstan som Norrmalm, Södermalm. Vad var det mer? Ja, men runt omkring liksom. Ganska centralt och sådär, de flesta olika ställena. Men mycket i Finland och Uppsala och reste runt mycket som egenföretagare under många, många år. Kände till slut att nej, nu vill jag rå mig själv och mitt hjärta och läka. Jag kände att mitt bagage började komma välla upp till ytan. Säkert många som har känt det de senaste åren när allting liksom accelererar. Vi kommer liksom inte undan, för verkligheten förändras. Och speciellt nu med corona och allting, vi prövas ju på helt nya sätt. Och måste gå inåt mer för att samla vår egen kraft. Så att det kallet kände jag. Jag kände att Stockholm kommer bli tuffare och tuffare. Och jag har inte ångrat valet att komma till lugnet och naturen. Och slippa vara under det kraftfältet som jag upplever Stockholm som. I den här läkningsprocessen. Så att jag blev vägledd på några månader från april till, vad var det? April första gången så april så besökte jag Omberg, och första i slutet av juni så flyttade jag. Så det gick ju fort, det var bara några månader. Så hade jag hittat ett jättestort hus, eller det var en gård. En liten gård ute i skogen, 6 kilometer från närmsta av den här byn då och den här mataffären och allting. Och mina barn var ju ganska förskräckta och tänkte, hur tänker du nu mamma? Ska vi bo mitt i ingenstans, ute i skogen? Och jag kände bara, ja men det är möjligheterna där, det är ju läkande skog. Och jag ville liksom, min vision var att, ja men jag vill jobba hemifrån. Människor får väl komma till mig, jag behöver väl inte åka till dem liksom. Och det var nog bra att jag tänkte så. Det var ju inte så många som kom till skogen, så att mitt företag blev ju mer inaktivt. Men visst, det kom lite grann och det hände lite saker. Jag öppnade en butik som hette Magiboden i garaget. Där fanns en laggård och sånt också, bastu och allting. Det var ju nära sjö och skog och så. Det var väldigt idylliskt, men det var lite för långt bort från civilisationen. Cirka 300 kilometer från Stockholm. Så att mina Stockholms vänner och kunder, ja, det blev lite för långt för dem att åka helt enkelt. Så att då fick jag möjlighet att landa mer och möta mig själv mer och mer. Och liksom, och det var så viktigt. Jag insåg att jag lägger gärna mina sparpengar på att ta ett sabbatsår. Och jag liksom jobbade mindre och mindre, och till slut blev det mest via telefon. Och ja, jag åkte väl till Stockholm någon gång, men inte alls så mycket, och speciellt inte efter corona, så blev det en liten paus. Men mitt i det här så kände jag att, ja men hur ska jag försörja mig då? Och då bestämde jag mig för att börja plugga. Så jag vet inte om ni känner till det, men jag började studera vård- och omsorgsprogrammet. Så att först är du undersköterska, sen hade jag tänkt att ja,
att det kan bli sjuksköterska. Läkare tror jag inte att jag kommer att studera till, men sjuksköterska har jag känt mig kallad att, eftersom jag alltid varit intresserad av hälsa och det kreativa i och för sig, och jag har jobbat med healing och alternativ hälsa och samtal och sånt, och jag tycker fortfarande att det är kul, men jag tycker det är kul att lära mig nya saker, jag tycker att det är kul att utvecklas och inte hamna i en box. Det har jag ju aldrig gillat. Jag gillar ju det här att ständigt förnya mig själv. Som när jag flyttade hit så var jag blond. Jag hade varit blond i 10 år. Men det här är nu min naturliga hårfärg som har vuxit ut, så jag tillåter det att växa ut. Och ja, så vi får se om det blir 10 år så eller... ja, så det här studien är på distans nu med corona också, så att det är jätteskönt att plugga hemifrån och få lite CSN, lite stöd, så att man inte behöver liksom förslava sig och måste jobba mot sin vilja om man inte har om man liksom pluggar heltid och jobba massor, det är ju ganska tufft, så att jag jobbar bara lite grann. Jag jobbar fortfarande lite med mitt eget och har även tagit ett timvikariat inom vården för att prova om det verkligen passar mig. Under det här året har jag hunnit ta körkort. Så att jag är ganska sen i livet med att ta det här körkortet, men oj, vilken resa, vilken frihet det blev att få köra. Och jag ska berätta en liten grej kring det, att som ja, kanske är lite tabu, så att ni får inte berätta vidare. Men jag har alltså köpt, under det här året så har jag hunnit köpa min fjärde bil. Och det var att de 3 första har jag fått skrota. Och nu har jag alltså en fjärde som också är på verkstaden. Så det var inte det som var huvudsyftet, men... så att... Ja, det är inte jag som har varit så galen körare, men det har varit problem med de här bilarna. Lite olika problem, så att jag är inte skyldig till att alla skulle skrotas, det är jag inte. Utan det är lite olika historier helt enkelt. Men jag köpte första bilen och andra bilen framförallt för att ta körkort och övningsköra med mitt ex som hjälpte mig att flytta hit. Och han blev sån handledare och körde med mig. Men vi insåg efter ett tag att nej, den här relationen, den här romantiska delen, den håller inte riktigt. Så att vi blev mer vänner och avvecklade liksom det här romantiska. Och till slut så, och han bodde väl med mig en liten stund på sommaren i den nya gården och så. Men sen var det dags för han att flytta hem liksom, eller tillbaka. Och där var jag utan körkort, mitt i skogen. Ingen som kunde köra mig eller barnen. Barnen hade en bit i skolan också, och till bussarna och skolbussarna och allting. Så det var lite så här, aha. Ja, hur tänkte jag nu? För jag är inte så mycket för konsekvenstänk, utan tänker att allting löser sig och att jag guidas. Och jag är lite spontan, men jag kan vara väldigt strukturerad och disciplinerad och liksom ambitiös och allt det där. Men jag har den här liksom tillitsfulla sidan att vi testar liksom. Och den har ju alltid lett mig till spännande bra saker också. Även vissa dåliga val. Men det jag fick göra då var att jag bestämde mig för att nej, jag får övning köra själv. Jag hade ju lärt mig grunderna. Men jag hade inte hunnit komma till någon körskola ännu, för det var ganska nytt. Men jag tog bilen själv och skjutsade barnen till skolan. Och till mataffären åtminstone. Det var ju bara 6 kilometer. Så det här var ju en sån här liten sträcka med inte så mycket trafik. Och jag bara kände att nej, jag har inget annat val. Så att jag övningskör lite försiktigt. Sen sökte jag mig till en körskola och lyckades faktiskt på, vad kan det vara? 12-13 lektioner. Och min egen övningskörning och den här grunden som jag hade, lyckades jag få ett körkort. Och jag var väldigt, där var jag disciplinerad med teorin och liksom meditativt inför alla de här proven, så mediterade jag och bad att snälla, jag ber om vägledning liksom. För lätt var det inte, jättelätt, men det gick jättebra. Och jag hoppas ju nu få behålla den här fjärde bilen, för den är, oj, jag känner att det är liksom jag som har valt den. De här 3 första bilarna var det mitt ex som valde faktiskt, och det var, känner jag, lite hans ansvar att det blev som det blev också. Han var lite impulsiv med bilar och körde väldigt fort ibland, och jag vet inte om det var något med oljan eller något, eftersom jag inte kunde så mycket om bilar, så att det var ju motorhaveri på de 2 första.
Så att jag fick ju lära mig verkligen liksom det här, hur man tar hand om en bil. Och nu känner jag liksom att den här bilen har jag valt själv. Liksom. Den ska jag ta hand om. Och jag hade alltid drömt om en Mercedes. Så jag köpte faktiskt en begagnad Mercedes. Och jag kände att den var mer jag. Men nog om det. Det är i alla fall mycket som har hänt kring bilar det här året. Och sen träffade jag en fantastisk människa som bodde på tomten av den här gården dit jag flyttade i tält och husvagn. Underbara Johan som ni har sett ibland kanske på Facebook. Eller i någon av videorna på YouTube också med klangskålarna. Och han hade ju rest från Finland till den här trakten för att besöka Vipassana-centret som jag också sen besökte nyligen. Så han var här mycket på grund av det, sin egen resa, sin egen utvecklingsresa, och hade bestämt sig för att släppa liksom, det här traditionella, att liksom bara jobba och vad man ska kalla det nu, att leva i en civiliserad stat. Så han kände, jag bor hellre i tält, jag bor hellre i husvagn, liksom, jag testar lite och möter mig själv. Så vi möttes. Vi var vänner ett halvår. Han flyttade in i huset också och frågade, får jag hyra ett rum? Liksom? Och blev lite som en hustomte där. Och jag bara kände att jag trivdes jättebra i hans närvaro. Och sakta insåg vi att det är något mer. Och jag är jättetacksam för det. Han är ju kvar än. Liksom. Jag ska försöka peppa han och vara med i lite videos här framöver. För han är lite blyg inför att tala inför kameran. Men vi får se. Det är min plan i alla fall. Så det är jag väldigt tacksam för. Så det har ju varit en utvecklingsresa. Det är en helt ny typ av man som jag har träffat om jag jämför med mina tidigare erfarenheter. Och jag känner mig ju själv också som en helt ny person sen innan jag flyttade hit. Det har varit mycket att skala av olika roller. De här olika identiteterna som folk förväntar en att man ska vara. Till exempel som de här yrkesrollerna jag haft tidigare som medium och healer och eller författare är ingen roll så, men det kan vara en sån här prestigegrej eller någon slags föreställning man har om en människa eller liksom, eller bara att man är stockholmare eller att man är finsk eller att man är udda. Man kan ju ha massa föreställningar och projektioner har vi ju många. Det med projektioner är ju en annan grej som jag har studerat mycket mer sedan jag flyttade hit. Och också upptäckt att visst, jag har projicerat och andra har projicerat. Och det jag upptäckt är att det sker oftast när man har en förväntning på den andra. De som har projicerat på mig när jag upptäckt att det blir en konflikt. Det är ju människor som har velat ha någonting speciellt av mig. Att jag ska vara den vännen som jag alltid har varit. Eller erbjuda till exempel sex och närhet. Och tänker på ex till exempel. Alltså, eller man har haft en intim relation eller dejtat eller någonting och sen kanske känt att nej, men det här känns ju inte helt lika eller rätt eller ja, du vet. Då blir det ju lätt en projicering att den andra inte riktigt får vad den känner att den förtjänar eller det, och då kan det bli de här projiceringarna. Och annat kan handla om pengar. Att någon förväntar sig att låna pengar eller att bli bjuden. Jag har alltid varit ganska generös men börjat känna att behöver också sätta gränser. Liksom. Jag kan inte låna hit och dit och bara strö ut. Liksom. Jag har inte ens de resurserna, men mitt hjärta har alltid varit liksom, villigt. Men jag har börjat liksom, säga ifrån mer och försöka liksom, samla ihop energin till mig och barnen och den där inre kretsen istället för att liksom, dela med mig till alla som förväntar sig det. Och då blir det projiceringar. Mest tycker jag inom sex och pengar och kanske förväntningar på att man ska vara den här goda samariten eller den här hjälpande eller den här som ställer upp, den här som lyssnar på ens problem och så vidare. Ja, då blir det mycket projiceringar och man kan få ilska och sånt. Eller att någon börjar baktala en för att nu är hon ju jättekonstig. Hon är inte alls som hon brukar vara. Och det här är ju stora lärdomar tycker jag. Och titta på mitt eget beteende också såklart. Vad är mer som har hänt? Ja, det är studier, det är bilar, det är kärlek. Musikintresset har ökat för det här med, just nu har jag en tangdram här. Klangskålar, älskar det. Det är så kul att Johan också uppskattade klangskålar som vi har spelat mycket tillsammans. Sen har jag ju lite några olika trummor och sånt. De här skulle jag kunna tänka mig att köpa fler också, de är så härliga de här vindspelen.
Och jag har ju tidigare jobbat med Gång Mattias i Stockholm också, så det var ju så härligt med gången. Så musik är härligt och jag har börjat sjunga. Jag gillade att sjunga när jag var yngre, jag har varit med i kör tidigare. Men i Stockholm så försvann den här kreativiteten och sångglädjen. Det var ganska stressigt ett tag. Jag blev lite utmattad faktiskt de senaste åren. Och tufft att driva företag och ha lokal på Södermalm med hyror och utgifter. Det är mycket att tänka på. Och barn och allt. Så det har börjat kanalisera låtar. Det har inte kommit jättemånga, men det har kommit några stycken som jag känner mig väldigt glad över. Och liksom smakar fortfarande på dem lite. Men jag tänkte göra någon video, någon enkel video. Jag kommer inte satsa liksom massa pengar på att göra video, utan mer handkamera liksom, som jag brukar här också, en vanlig mobil liksom. Men jag är sugen på att utveckla det här med musik. Meditation, bön har kommit till mig. Det är också något som jag alltid tyckt om, att liksom sitta och stilla sig, reflektera, känna in. Och Vipassana kursen gick i 10 dagar i tystnad. Det är en riktig riktig superkurs, alltså väldigt utmanande. Alltså det är ett program från halv 6 på morgonen till 9 på kvällen. Väckning vid 4, nej, halv 5 börjar meditationen. Oj, ja, du förstår. Det är hardcore meditation och det är som ett klosterliv med ganska strikta regler, lite mat, lite sömn och så vidare. Men den gick jag nyligen, jag gjorde en video om det. Så att den gamla Johanna, ja, hon finns ju inte kvar. Så det är den här nya som kommer fortsätta att göra den här kanalen levande. Dela med mig av mitt liv. Precis som tidigare. Blandad ibland på engelska, ibland på svenska. Vi får se om det blir finska också. Jag längtar till Finland. Johan är från Finland. Vi har pratat om att åka till Finland men väntat nu på grund av corona. För att det är ju karantän i Finland 2 veckor och sånt. Men ja, jag har längtat efter att prata finska. Så mycket Leonin. Mokava, jag tänker. Fick ni höra lite finska? Ja, nej men det är mycket sånt som händer. Vad kan det vara mer som händer? Ja, men det här med corona har ju hänt också. Men det är klart, det är inget som jag har kunnat påverka så där. Men ja, det finns ju mycket tidigare, vad ska man säga, profetior och förutspåningar om att det ska ske. Och att vi kanske ska lära oss någonting av det. Vad är det vi ser för tecken i samhället? Vad är det makthavarna försöker slussa oss in i? Har det här skett tidigare i historien? Vad kan vi lära oss av det? Hur kan vi bromsa den här utvecklingen? Kan vi göra våra röster hörda och så vidare? Så att jag har inte varit så aktiv på ett yttre plan, utan mer jobbat med mig själv och känt att all förändring sker inifrån. Och jag vill inte gå in i den där hysterin heller, men man får ju hålla ögonen öppna. Ja, nej, jag känner att jag är nog nöjd för idag. Tack för att du lyssnade. Jag hoppas att det inte blev allt för långt nu. Får se hur långt det blev. Ja, det är något över 10 minuter ser ut va. Ja, vi ska se. Ha det bra. Puss och kram.